Hej alla! Tja tja! Idag är det dags att köra lite bil igen, och var ska jag köra idag? Idag ska du köra på industriområden. Vad betyder det? Det betyder att det är lagom mycket bilar. Enkelt att köra. Ja. Och sen tänkte jag att du skulle få pumpa lite däck också. Mm. Se hur det går. Ja. Och nu står vi utanför mig faktiskt. Jag ska få starta härifrån på en trafikerad väg med en jävla massa byggarbetare och skit. Ja. Oj. Det var gasen. Det var gasen, ja. Ja. Uff, då kör vi. Det var mycket meckande där för att få getan. Vad? Ja. Shit alltså. Men du, vänta lite grann. Har du kollat i speglar? Nej. Har du blinkat? Nej. Okej, ska vi testa det? Det där är höger. Ja. Det är vänster. Mm. Ja. Kolla speglar först. Ja. Kommer någon bil? Nej. Det är en skylt där, inte? Ja. Då måste man svänga. Ja. Eller kanske backa lite. Nu kör jag typ in i den. Ja, va? Precis. Nu kan vi backa. Bra. Du vet om att ha en grävmaskin bakom också, va? Ja, den nu, är rätt stor. Nu vet jag i alla fall. Ja, precis. Oh, jävlar! Nu sticker han som en jävla dönnerhäst alltså. Vi kan köra höger här. Ja. Det där var vänster. Vänster, ja. Höger. Oh, shit! Där kommer en bil. Shit. Ta lite din kant på vägen så inga problem. Ska hälsa på honom. Shit, här är ju mycket bilar som helst. Här är det trångt. Ja. Så får du möta, får du backa. Eller den andra bilen. Kan vi ta vänster? Du kan bara blinka redan nu. Ja. Det där var höger. Nej! Nu stängdes det igen. Nu står ju hon och glor på mig så jag var helt jävla dum i huvudet. Du behöver inte blinka mer. Nej. Att vägen svänger betyder inte att man måste blinka. Det var mina fingrar som fastnade, känns. Okej. Du kan gärna köra på din sida, ja, av vägen. Vilken är min då? Okay. Ja. De här bilarna som parkerar här, ja. Vilken sida är de på? Höger. Ja, precis. Du kör i samma riktning som de är parkerade, eller hur? Ja. Ja, precis. Då kör du på din sida vägen. Mm. Det andra är för de andra bilarna. Mm. Kommer bil, rulla bakåt du, okay. Ja. Då får du hitta dragläget lite. Släppa lite grann på kopplingen. Kopplingen. Så ja. Dit skulle du. Så blinkar man också när man... Ja. Ja, det är bra. Oh shit, det kommer en bil. Ja, men här är det brett och fint, så inga konstigheter. Man behöver inte hälsa på alla bilister. Nu är det någon som kör om det här också. En BMW. Han är bråttom. Men du, vad gör du, Jocke? Du får vara på din sida vägen. Ja. Bra. Höger. Mm. Blinkar vi höger. Mm. Det är vänster. Höger. Ja, men alltså, du ska svänga till höger. Ja. Men du står still, varför gör du det för? Och så får du. Oj, nu är det bil bakom. Åt rätt håll också. Jag var i fel håll igen. Höger. Och shit, det här är ju kaos alltså. Det här känns ju som det är värre än någonsin här. Men det här är ju svårare, eller hur? Ja, det är det ju. För nu åker fast ju... ändå ganska enkelt här. Ja, fast jag åker ju där alla andra åker. Ja. Så är det. Det brukar man göra i trafiken. Är jag en sån här så kallad vägsnigel? Nej, bromskloss. Fattar om jag har körkort på julafton och kan köra dig till. Du kör ju 10 km i timmen. Det är lite sakta kanske. Om jag har körkort på julafton, då kan jag köra dig till kyrkan. 1. Jag ska inte till kyrkan. 2. Du ska inte köra mig. Om jag har körkort. Så kör jag själv i alla fall. Om du tittar på vägen istället för att titta här borta. Ja. Och så kan du växla nu också för att du har bara tvåan i princip. Så har ettan istället. Bra. Det är någon som har sladdat. Det är inte du ska du tro i alla fall. Nej. Här kan du inte åka ut. Nej, du ska svänga vänster här. Ja. Du får inte åka ut där. Nej. Det är bara att köra. Kom ingen bil. Nu kommer du en bil så får skynda dig lite. Åh, jävlar!
Nej, nu blinkar du ju harsha. Vad gör jag nu? Du slutar blinka. Ja. Mitten på spaken. Så är. Fan, tänk om jag kör på någon alltså. Ja, det får du inte göra. Du får ju titta för. Ja. Liksom. Du kan inte. Nu får du en lastbil bakom. Oh shit. Då stiger jag väl så här. Nej, men så kan du kan inte göra så utan. Nej. Ja, utan att blinka så då. Och jävlar, nu kör jag på totalt kant igen. Just det. Vad gör du? Vet inte. Du blinkar dit och blinkar dit och så står du still. Och när du kör iväg så blinkar du inte alls. Så ja. Var blinkar du då? Vänster eller? Jag vet inte, var blinkar jag? Ja, det ska du själv veta, för det är du som har blinkat. Ja, men jag vet inte. Och åt vilket håll som spaken, neråt eller uppåt? Jag vet. Om du tittar på spaken. Ja. Ser det ut som att den är neråt eller uppåt? Neråt. Ja just det, och vilket håll är neråt? Höger. Vänster. Vänster. Då ska jag alltså däråt. Ja, har du bestämt att du ska åka dit så ska du åka dit. Men det ska jag åka däråt. Okej, då svänger vi höger. Ja. Nu är det en bil bakom också så du vet inte att du kör iväg. Nej fan! Ja, det är ingen fara, det är brett här. Vart ska du? Nej, okej. Vart ska du? Nej, han ska in här nu också. Fan också. Jävla stolker. Om du parkerar här någonstans, Jocke. Ja. Han är ju efter fortfarande. Vad vill han? Nu sticker han. Kommer. Nej, vad gör han? Är han dum i huvudet eller? Han låter mig vara i fred. Men titta, där var du. Jag vill säga, parkera här, Jocke. Ja. Jag vet inte om jag är redo för det här alltså. Så är det nu. Ja. Att nu kommer jag att ta över. Ja. Och så åker någon annanstans och kör. För det här är för tidigt. Ja. Alldeles för tidigt. Ja. Det ser jag också faktiskt. Så gör vi. Så vi hörs snart. Men du. Ja. Här framme. Hittar jag ett kanonställe som vi kan stanna på. Och så byter vi för igen. Ja. Vågar du det nu? Ja. Nu är det typ bara älgar och rådjur. De känner jag så det är det. Okej, det är bra. Var fan är bältet då? Där borta. Kommer någon bil? Nej. Är det någon bil du ska tänka på innan du kör iväg? För det första så blinkar du åt fel håll igen. Vänster, precis. Är det någon mer du ska tänka på innan du kör iväg? Backspegel. Bakåt. Köra. Ja. Handbroms. Bra. Jag fick ju ner den själv den här gången. Men du, stanna till dig igen. Ja. Märkte du att du kollade i speglar? Ja. Du blinkade. Upptäckte att någonting var fel. Ja. Drog du handbromsen. Ja. Och sen körde du. Ja. Hur mycket hinner hända på de 10 sekunderna bakom dig? Mycket. Precis. Så alltid innan du kör iväg, kolla i alla speglar. Ja. För vad som händer för 10 sekunder känns inte relevant just nu. Nej. Nej. Då kör vi. Fast om det händer ett mord för 10 sekunder känns så här är det ganska relevant. Då kör vi. Hur var det nu då? Hur länge sedan var du kvar till bilarna? Ja, men du lurar ju mig. Ja, det är det. Ja. Vad ska jag göra? Jag måste ju göra det. Ja, så nej. Bra. Nu kör jag direkt innan din. Nu hinner det bli orelevant igen. Ja, nu tar det lugnt nu. Startar vi. Vad betyder, stanna till lite grann. Ja. Vad betyder skylten här nu? Den blåa. Att jag ska stå där. Att du ska stå där? Att jag ska åka där. Ja, precis. Bra, kör vi. Döda vinkeln, är det ditåt? Ja. Bra. Fan, döda vinkeln. Det är någonting som du inte ser i backspegeln. Du kör den då? Så tar det över axeln. Känner du mer hemma nu på de här vägarna? Ja. Du kan växla också. Till tvåan. Var ska du nu då? Ska du parkera? Nej, jag ska vända. Ska du vända? Ja. Jaha, varför då? Jag kände att... Du kände att du ville det? Ja, det var the end of the road. Okej. Okay. Kollar du åt sidan då innan du svängde runt? Ja, det gjorde jag faktiskt. Ja, det är bra. Känns det att den drar eller? Jag vet inte hur det ska hålla. Här däremot ska du blinka va? Mm. För vägen följer du ditåt. Du behöver inte stå still.
Ja, men jag var tvungen att tänka vart jag skulle blinka. Okej, det är bra. Sen var det med hål, Jocke. Ja. I förra videon så pratade vi om att man inte skulle köra i dem utan runt dem. Det gör jag nu. Ja, inte nyss. Inte första, men nu. Ja, precis. Märker du rulla bakåt, Jocke? Ja, då drar jag. Växel är bra om det lite lördläget. Här kör vi en ordentlig vändning också. Där, det var snyggt. Lite snabbt tyckte jag att det var. Men det var snyggt. Jocke. Om vägen svänger så ser du inte mycket mer om du med ditt ansikte här borta. Jag tyckte det kändes som jag såg den faktiskt. Men det gör man faktiskt inte. Nu går det bättre. Så att det är när det kommer bilar och annan trafik som du blir nervös. Ja. Det måste jag öva bort. Frågan är hur bara, om vi inte ska köra jävla bara två. Vi kan faktiskt svänga in där, höger. Riktigt. Ja, riktigt. Höger uppåt va? Ja, bra. Vart tar vägen vägen? Du får bromsarna, ja. Jocke. Ja. Man såg knappar. Men nu, ja. Jocke, vänta lite grann, vänta lite grann. Nu ska vi inte ner och köra på här nere. För det här är liksom en gångväg nu. Jag tänkte faktiskt det. Jag tänkte det här är fan ingen bilväg, det tänkte jag när jag körde här på riktigt. Där uppe kan du köra. Ja, men jag tänkte här på riktigt, jag tänkte att det här känns... Så nu ska vi ha till rot, nu såg vi nedförsbacke. Ska vi backa upp? Så tror du backa. Jag svär alltså, jag tänkte hela tiden det är något lurt. För nu kändes det under bron där liksom att det här är inte gjort för bil, tänkte jag. Du får gasa lite mer när du backar. Du kan inte backa hela vägen tillbaka, utan du får köra upp där, tänkte jag. Men... Vad gör du nu? Va? Ja, men vänta, nej, men du, kör ner här och backa upp den och kör tillbaka. Jaha, jag tror du skulle upp den. Nej. Nej. Stolpe där. Ja, inte... Ganska god nu, marken. Ja. Där då, nu jävlar. Som alla dina mattan i det där jävla lejongapet. Precis. Och där ska jag parera lite grann. Ja. Titta, nu kommer Janna där. Och en hund. Två hundar. Titta. Kolla, vad fint nice. Affe, Bösman och Janna. Hur känns det? Det känns bra. Tycker jag också. Mm. Hej! Lackalackan är hej! Åh! Och lillpussin! Ja, det gick bra idag ändå. Trots det gjorde då... det. I början gick det, det var katastrof. Ja, det var ett helvete. På riktigt, men det gick. Ja, sen gick det bara gått bättre. Absolut. Ja, så får vi se om Jonna kanske är med i bilen i nästa. Nej! Kanske. Vågar inte. Ja. Men tack så mycket för att ni kollade och glöm inte att tumma upp om ni vill ha mer avsnitt, så fortsätter vi att köra bil då. Det gör vi. Ja, ha det bäst. Hej då. Hej då.